Ja, det här är ett fiskesätt köpt på Biltema. Följer med ett spö. Det är lite blytyng där. Några drag också. Här kan man meta med. Det här är själva haspelrullen. Och linan. Det här funkar ganska bra. Sen så har den här haspelrullen häktat upp sig på något vis. Fastnat. Vet inte varför. Tänkte ta reda på det. Det är också med en skruvmejsel. Ser ut som. Och själva haspelrullen ser ganska plastig och smäckig ut. Det är inga dyra kvalitetsgrejer direkt. Det här duger i alla fall för nybörjare. Om man vill prova på att fiska. Ja, det här är några smäckiga plastdetaljer. Det är möjligt att haspelrullen har hakat upp sig på grund av dem.